Hej, nu ska vi arbeta med Astrid Lindgren-temat. Vi ska titta på en serie som heter Vi på Saltkråkan. Det är en klassisk Astrid Lindgren-berättelse som många svenskfödda har sett på TV. Vi klickar här och går in. Så när du kommer hit så trycker du på play om du vill titta direkt här. Då börjar det. Om du behöver text, då trycker du på den här rutan och så ser du till att den här lilla rutan är grön. Det står undertexter och så ska den vara grön där det står svenska. Om du trycker här, då får du hela skärmen. Då är det mycket lättare att se. Och där ser vi att texten har kommit också. Här kommer en liten hund också. Inte så liten heller. Volymen. Pausar, det gör du som vanligt med hjälp av den symbolen. Så kan man trycka på paus. Du kan backa med hjälp av att flytta den här ringen. Så. Hoppas att ni kommer att tycka att det är roligt att titta och läsa texten. Hej då!